Hej, jag heter Fabio Münsterjam och min film Copycat visas på Kelamovisningen i Tammerfors internationella kortfilmsfestival. Copycat är en viktig film för mig, en av de mest personliga filmer jag har gjort. Och jag har också haft en orsak varför jag ville berätta berättelsen. När och varför blev jag intresserad av filmmakande? Jag har alltid älskat att göra filmer. Jag gjorde min första kortfilm när jag var 6 år gammal. Men jag var först 13 när jag fattade att det här är någonting som man kan göra. Eller att det här kan vara ett jobb. Varför just film? Jag vet inte. Det är bara... det är kanske för mig så... Så är det bästa sättet att skapa känslor för publiken. Jag bara älskar att jobba med människor och skapa någonting tillsammans. Jag har något kul om mig själv. Jag har ju haft ganska länge skägg, men just nu försöker jag det här låta det växa överallt. Jag vill ha en sån här... ska jag säga, en sexig skägg. Men just nu så ser det bara helt förfärligt ut. Tack så mycket. Ta hand om er själva.